Här står i baren, mår jag bra. Här har jag allt som jag vill ha. Här funkar allting som det ska. Bara man har lite cash, då spelar bara R&B från Spotify och Energy. Och det är inget mikrobryggeri, men jag menar det är väl bärs som bärs. När jag står i baren på Lion Bar, då är det som att alla frågor får ett svar. När jag står i baren på Lion Bar, när jag står i baren på Lion. När jag står i baren på Lion Bar, då är det som att alla frågor får ett svar. När jag står i baren på Lion Bar, när jag står i baren på Lion. Jag kom nyss tillbaks i stan, jag hoppade av i Odenplan. Och sen fick jag en bar i span, du vet vilka jag tänker på. Stället där man kan gå in och knappt betala någonting. Det bästa stället någonsin, för bärsen kostar 32. När jag står i baren på Lion Bar, då är det som att alla frågor får ett svar. När jag står i baren på Lion Bar, när jag står i baren på Lion. När jag står i baren på Lion Bar, då är det som att alla frågor får ett svar. När jag står i baren på Lion Bar, när jag står i baren på Lion. Ta mig tillbaka till min favorit. Ta mig tillbaka idag. Du ska få se att det är dynamit. Det är bästa baren i stan. För länge sedan då jag fick höra en legend. Nu börjar jag att tro på den. Den passar liksom in så bra. Det var en gång en billig bar med billig bärs och billig mat. Ett riktigt jävla sunkak. De kallar det för Lion Bar. När jag står i baren på Lion Bar, då är det som att alla frågor får ett svar. När jag står i baren på Lion Bar, när jag står i baren på Lion. När jag står i baren på Lion Bar, då är det som att alla frågor får ett svar. När jag står i baren på Lion Bar, när jag står i baren på Lion.